Hej och välkommen till Samhällsvetenskap 1 med mig, P.O. Särnamar för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Idag blir det Samhällsvetenskapliga metoder. Hur bedriver man samhällsforskning? Och eh, kan man få bra svar på samhällsfrågor? Och hur gör man då? Eh, och vad leder det här fram till? Jag tänkte ska visa det här först och främst genom att visa vad vi ska komma fram till. Vi ser att det är en genomgång som är så här lång och det är det här vi ska komma fram till. Det blir en inlämningsuppgift som är, kallas kausal analys då eller orsaksanalys. Man ska beskriva en händelse, dess orsak och konsekvens och fundera på åtgärder då. Så det är en samhällsvetenskaplig metod. Men vi tar det tänkte jag från början eh, och jag ska försöka hålla mig till max 20 minuter för hela den här powerpointen. För att skona oss alla. Och kör vi. Professor Sapinski provade att The Squid is more intelligent than the house cat When posed with puzzles under similar conditions. Och det var ju oturligt för katten. Vad är sant? Är ju en viktig fråga. Och ja, det är torsdag idag. Ja Det är ju eh, idag är det för mig. Tisdag kanske för dig. Onsdag. Det är en sjundeleds chans att eh, påståendet är rätt kanske. En vanlig vecka. Opel är en bra bil, ett påstående. Kan det vara sant eller falskt? Ja, kanske om man ställer upp schyssta kriterier för hur man mäter olika bilar, bilmärken. Och sen kollar man av, uppfyller Opel de här kriterierna för vad vi tycker är en bra bil? Då blir det en ganska flummig fråga konkret. Sen kan man ju ha en åsikt. Då. Kanske göra en liten undersökning. Vad tycker folk är en bra bil? Och många kanske fastnar för just märket Opel då. Som har gjort en enkätundersökning om åsikter. Är det sant att Opel är en bra bil och många tycker det? Tja. Mamma är snäll. Är det sant? Och det kan det ju vara för somliga. Man får väl hoppas det. Men det finns många olika mammor. Människan är godhjärtad. Håller du med om det? att Människan är god innerst inne. Jag har hört många elever som inte tycker att det är så. Föds man god? Eller föds man bara som ett som ett blankt blad. Svårt att säga. 1 plus 1 är 2. Det är kanske vi tycker är en matematisk sanning. Koldioxidutsläppen från kol och olja kommer leda till klimatförändringar. Det skulle väl de flesta anse en vetenskaplig sanning. Och så finns det de som är klimatförnekare som inte tycker det då. Men det är ju en marginalföreteelse. Det är ju inte så många som gör det. Bilden här då? Kommer du ihåg vad det kan vara? Ja, det är ju när Trump svärs in och här är när Biden svärs in och Trump säger att det var, har aldrig varit så många som tittade på en inauguration. När Trump svors in som president 2000. Nu ska vi se. Det kanske var i januari 2017 då. Och man sa ju att eh, det var ett begrepp som dök upp där, alternativ fakta i samband med, med det här, den här händelsen och en presskonferens efteråt. Man kan fundera på det här, finns det min sanning och din sanning? Eller har man lite varit våldsam eh, mot sanningsbegreppet när man uttrycker sig så? Är inte sanningen väldigt objektiv då? Eller är den personlig? Mm. Och så lite mer filosofiska frågor här, det blir lite för djupt kanske. Jag tror vi kan eh, försöka gå vidare här, lite länka till eh, The Inauguration. Och lite annat. Skillnaden mellan naturvetenskap och samhällsvetenskap. Kanske kan man säga att när det gäller naturvetenskap att sanningen finns där ute. Man har en metod, hypoteser ställs upp. Det vill säga man släpper ett äpple och funderar på det här med tyngdkraft kanske som Newton gjorde på 1700-talet om jag minns rätt. Målet är att få kunskap om den objektiva materiella världen. Samhällsvetenskap, där har vi hamnat lite annorlunda då. För nu pratar vi mycket om människor och men samhällsvetenskap handlar ju om ämnen som psykologi, sociologi och teologi finns det också som handlar om religionerna och mycket annat. Historia. Det är ju svårt med sanning här då. Särskilt om man tittar inuti en människa, psykologi och sådär. Men det går ju fortfarande att jobba metodiskt. Och, och det är väl det man får göra då. Man får vara tydlig hur man jobbar, hur man har tänkt. Så andra får pröva om detta är ett rimligt sätt att jobba på. Och målet är ju huvudsak förstå mänskligt aktivitet eller beteende. Man brukar prata om på universiteten att en skillnad mellan eh, naturvetenskapen och humanioran då som eh, samhällsvetenskap kan hamna inom. Det är lite olika där på universiteten. Ibland kan man uppleva lite motsättningar däremellan. Naturvetenskaparna tycker att de är lite mer märkvärdiga då. Kanske. Man kan uppleva från humanistiska sidan. I Linköpings, på Linköpings universitet i alla fall, har det förekommit. Men man får se det lite från den skojsiga sidan. Som till exempel bilden här. Uh, I find your lack of faith disturbing. Exempel på samhällsvetenskapliga frågor, vem och varför startade världskrigen egentligen då? Det är ju svårt. Man kan ju peka på ett antal orsaker här då. Uh, sen är det ju, ja, det är svårt. Finns Gud? Alltså, och när det gäller, vi brukar ju, när jag tar upp Första och andra världskriget så pekar jag ut orsaker och sådär. Det, det gör man. Hoppas förhoppningsvis hitta hela sanningen kring det där. Men det, det är otroligt komplext i slutändan. Och mycket att hålla reda på. Finns Gud? En annan sån här spännande fråga. Och, och där... Det, det är okej okay att ställa frågan men det är jättesvårt med sanning och svar där. Återigen kan man ju fråga människor, attitydundersökningar, tycker man att Gud finns eller inte då? Men hamnar man i en sanning då? Det kan man fundera på. Man hamnar ju en, i en uppfattning i alla fall, hur, hur många som tycker att Gud finns. Vad särskiljer brottslingar från andra? Kan man se att det finns en skillnad mellan de som ägnar sig åt brott och blir kriminella och hamnar i fängelse och andra människor som inte gör det? Finns det någon skillnad? Kan man titta på det ur ett psykologiskt eller sociologiskt perspektiv? Kan man till och med titta på det ur ett naturvetenskapligt perspektiv? Men det var inte meningen just nu. Ja, man kan undersöka det. Man har gjort det också. Det finns undersökningar. Titta gärna på bra.se Varför dör, dör Darth Vader? Det är ju en spännande fråga, inte minst för att eh, när det gäller sanningsbegreppet då, han är ju en påhittad person. Eh, så hur kan man ens tala om sanning när det gäller hittepågrejer? Och vilken film är bäst? <kör> och eh, där är det också så att man kan göra attitydundersökningar och komma fram till en. Och, eh, det finns ju i imdb.com Internet Movie Database, som eh, oftast eh, ja, har en film som varit i topp i alla år. Är det den bästa filmen då? Och, och jag kollar upp det precis här och som vanligt är det Nyckeln till Frihet som på engelska har en annan titel som ligger högst upp. Sen kommer Gudfadern som man såg The Shawshank Redemption som det heter. Eh, och sen har vi Gudfadern, den första där och, och mycket Gudfaden. Mycket... Ja, inte, jag vet inte vad du tycker men är det inte en lite manligt dominerad lista här? Mycket män, tuffa män, eventuellt tuffa. <hör> Så vilken film är bäst? Visst, svårt det här med Sani. Ska vi ha kärnkraft? är oh, En himla bra fråga. Och är betyg bra och vilken betygsskala ska man ha? Allt sånt där kan man ju undersöka då inom samhällsvetenskapen. Och den är ju, ja, tyngdkraft är ju superviktigt men samhällsvetenskapliga frågor är också viktiga för oss människor. Som lever tillsammans och har frågor om livet, universum och allting eventuellt. Eh, är samhällsvetenskapen en vetenskap eh, när så mycket är osäkert och handlar det om bedömningar? Eh, och om det inte finns en sanning, är det då det? Men det handlar om metoden. Att man använder en vetenskaplig metod och då, då blir den vetenskap. Och jag tänkte titta lite på hur, hur man kan jobba med skriftligt arbete, gymnasiearbetet. Om man gör det skriftligt och det är ju lite olika och här på Himmelstalunds utbildningscentrum så kanske man inte gör det i alla lägen. Men om man gör det kan man tala om de sju faserna i kunskapsprocessen. Och I princip kan det här gälla allting och det är ett förslag till en metod hur man jobbar fram ett skriftligt arbete från början till slut. Då. Man har en planeringsfas, jag ska förklara mer, lite mer sen. Då. Man har en inspirationsfas, man har en problemformuleringsfas, det är nummer tre, nummer fyra av sju då, det är informationsinsamlingsfas, en bearbetningsfas, en presentationsfas och en uppföljningsfas. I bästa fall hinner man med det där sista. Vi tittar lite på förklaring till detta då. Det här gäller då planeringsfasen, inspirationsfasen, problemformuleringsfasen. Planering. Vad handlar det om? Jo, här då. Vilken tid har du på? Ja, bilden är ju rolig. The thinker, the doer. Ja, han verkar gått därifrån. Kommentarer. Planering. Och då, då är det ju mest vilken tid har du på dig för det här arbetet? Vad förväntas av dig? Och då rekommenderar jag väldigt mycket titta på tidigare arbeten. Hur ska, se på ett resultat. Be läraren, be någon visa hur ska ett bra resultat se ut. Och inspirationsfasen. Det är väldigt svårt att starta ett arbete med ett blankt papper, tomt vitt ark utan det gäller ju att få intryck här som man kan associera och eh, stimulera sin hjärna med. Eh, så försök hitta något sånt. Googla, kolla. Problemformuleringsfasen, ja nu gäller det att smala av området för det, man kan inte undersöka. Det är väldigt svårt att jobba med den här frågan. Varför startade första världskriget eller andra världskriget? Det, det blir så stort. Det är bättre att hitta något litet. Eh, vad hände kring skottet i Sarajevo till exempel? Vad? Kanske mer konkret bara den biten att man tittar på, på det då. Men det gäller också att formulera en bra fråga. Så att den blir intressant och eh, något man kan undersöka. Ju smalare, vassare frågor dess bättre resultat. Det är bättre att skriva mycket om lite och inte liksom för lite om väldigt mycket. Fundera på det. Arbetssätt och metoder. Some people think scientists exclaim Eureka when, they, when doing experiments but they are way more likely to say Bollocks Ja, ours stupid piece of crap machine, I hate science. Vad vi ser i historien, vad vi ser av Newton och andra, Einstein, um, andra forskare och vetenskapsmän är ju bara deras lyckade experiment, deras lyckade resultat. Vi ser väldigt sällan allt det arbete som ligger bakom och alla misslyckanden på vägen. och uh, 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 uh. Det är lite synd eftersom det kan se så ouppnåeligt ut. Och det var det för dem också från början. Så många misslyckanden och äntligen funkar något. Liksom. Informationsinsamlingsfasen kan vara litteratursökningar, intervjuer, enkäter, deltagande och observation. Då samlar man information. Bearbetningsfas kan vara lite olika saker. Eh, och det ska vi titta på alldeles strax. Presentationsfas. En rapport, en uppsats. PM lite kortare. Men det kan också vara en blogg, muntlig redovisning, film, rollspel, debatt, teater. Eh, som kan ingå i en presentationsfas eh, på något sätt. Vi ska titta på det här då. Informationsinsamlingsfasen. Coffee break det är ju bra att planera in lite pauser också. Litteratursökningar. Ja, då är det ju allt det där skriftliga på olika sätt. Intervjuer kan läggas upp på lite olika sätt. Kvalitativ undersökning. Då jobbar man med en liten grupp för och ganska öppna frågor. Man ber de intervjuade eh, som man intervjuar, förklara, man ställer den här forskningsfrågan man har och så försöker man lyssna av hur de tänker kring detta. Då, då vill man gå lite på djupare med några få. Det kan, en kvalitativ undersökning kan också vara förberedelse för en enkät. Det är väldigt, väldigt bra. Mm. Det kan också vara stopp där. Man kan liksom stanna vid en kvalitativ undersökning. Men man kan göra en kvantitativ undersökning. när Man ställer ett antal frågor och skickar ut till många personer. Är det, det är ni vana vid. när Man gör en undersökning på, på skolan eller på, på, på någonting annat som ni känner igen. Man får många svar och det är många frågor, många svar och det ska analyseras. då. Man vill ha en hög svarsfrekvens, man vill att så många som möjligt ska svara på den enkäten. Men, men det kan vara lite svårt att få in svar. Man vill också kanske tänka på vilka får enkäten så att man får någon slags representativitet. Att det inte bara, det beror lite på undersökningen vad den går ut på, men att kanske inte bara killar svarar, kanske inte bara unga svarar utan även äldre och kvinnor. Och så kan man ha deltagande observation också. Då, då någon bara sitter med, till exempel sitter med på en lektion och undersöker hur en lärare jobbar eller hur elever beter sig i en eh, skolsituation. Det kan också vara hur, hur raggar man på krogen, pubben då försöker man sitta med där. Hur, hur funkar det, liksom, vilka beteende har man? Liksom. Det påminner mycket om en beteendestudie på till exempel eh, Kolmårdens djurpark som eh, våra djur djurparkselever kan ha då. Och nu ser jag att det har gått 20 minuter snart så jag tar en liten paus här och delar av um, den här presentationen här så blir det en del två alldeles strax.